Varför ska jag kunna procent? Ja det är ju en fråga som du kanske ställer dig inför nu när du ska börja jobba inom området procent i matematik. Och ja, det kanske lite tråkiga svaret är att det står faktiskt i läroplanen vad vi i skolan ska lära dig som du kommer ha nytta av framöver i ditt liv. Och där står det att du ska kunna procent. Men det är kanske lite roligare svaret och mer nyttiga svaret för dig just nu är att du exempelvis i framtiden ska köpa din första lägenhet kanske och då behöver du kunna räkna på vad det kommer kosta dig i månaden. Det är inte många som kan köpa sina lägenheter kontant utan vi behöver ta lån ifrån exempelvis banken och då behöver du räkna på om du har råd med just denna lägenheten jämfört med vad du får in i inkomst. Det kan också handla om att du ska köpa en bil och då behöver du också kanske ta lån ifrån bilförsäljaren eller banken och då behöver du också räkna på detta kunna räkna på detta och då tänker du att nej men jag har miniräknare. Ja och det är jättebra att du har miniräknare. Men du behöver veta hur du ska räkna ut sakerna så att du inte räknar fel där och tänker att nej men det blev inte så mycket i ränta. Och så Köper du den där bilen eller lägenheten men sedan när din inkomst kommer och räkningen kommer så var det betydligt mer än du tänkte dig. Så det är jättebra att kunna procent inför framtiden och köp som du ska göra. Det behöver inte vara så stora köp. Det kan vara en dator till exempel på något varuhus som du köper den på. Och då kanske du inte har kontanter utan du behöver ta ett lån, ta den på avbetalning och då är det viktigt för dig att räkna på hur mycket blir det i min månadskostnad om jag tar den på avbetalning jämfört med om jag sparar ihop pengarna och betalar kontant. Här har vi många som hamnat i skuldfäller och det är inte bra. Sms-lån är ju något som vi ska akta oss för, för där är räntan som du snart kommer lära dig mer om, skyhög. Eller handlar det om mobiltelefonen som du är väldigt intresserad av säkert? Vad kostar det om jag tar den på avbetalning? Eller kan det vara mindre saker som du är på Liseberg och så står du framför ett lotteri och ska ta en lott. Då kan du räkna på vad är chansen att jag vinner på det här lotteriet? Finns det något annat lotteri där det är större chans att jag kommer vinna den här chokladkakan? Eller gosedjuret eller nu, vad det nu må vara? Så det här handlar om att förbereda dig för framtiden. Där du kommer göra stora köp, små köp, behöver göra val och då behöver du veta hur du räknar ut sakerna för att inte lura dig själv.